Ska jag börja planera Lucia typ i oktober? Men mamma ska hälsa på mig i helgen. Skulle boka Lucia-biljetter, då är det upptaget i hela Stockholm. Det finns här 2 platser med viss skymd. Eller det här var i november när jag började leta Lucia. Och då tycker jag att jag är ute i så god tid och bara, nu är jag duktig. Men så här är det jämt. What about oss? Lite virriga med dålig framförhållning. Ska jag börja planera Lucia typ i oktober? Aldrig i livet. De borde släppa några biljetter för oss som inte har framförhållning. Det är ett handikapp. Det är ett handikapp. Det är ute att ha framförhållning. Har du framförhållning, skaffa dig ett liv. Nej. Jo. Men det som är ute egentligen, det är att samhället inte har ett skyddsnät för oss med dålig framförhållning. Ja. Det är bara gjort för dem med bra framförhållning. Ja. Och nu har